God morgon! Jag har inte vloggat på ett par månader, men jag har verkligen saknat det så jag tyckte att det var dags att ta tag i det igen. Så här är jag tillbaka i min kära gardin, som vanligt. Det är måndag morgon, jag har precis gjort mig i ordning och klätt på mig och jag ska faktiskt springa bort till bussen för att åka ner till stationen och möta Josef. Jag vet inte om det där kommer höras, men mina katter försöker riva stället. De har någonting för när jag börjar prata, då jävlar alltså. Men vi får se. Nu ska jag i alla fall klä på mig och dra ner till stationen och möta Josef. We've all been there before, searching for open doors, living on fading hope. We all got battle scars, demons and broken parts, trying our best to cope. So you should never worry, you can trust me, you're not on your own. If you leave it all behind this moment, I'll be by your side, I'll be by your side. If you feel like all your lights are stolen, I'll be by your side, I'll be by your side. So when you're down, when you're up, I'll be there. And when you're lost in the dark, don't be scared. If you leave it all behind this moment, I'll be by your side, I'll be by your side. Sometimes it's hard to swim, start all over again when you keep going under. We all got battle scars, demons and broken parts, but we don't lose our colors. Cause we all need someone to rely on when we feel alone. If you leave it all behind this moment, I'll be by your side, I'll be by your side. If you feel like all your lights are stolen, I'll be by your side, I'll be by. Hur konstigt det ser ut. Hello, ADHD is strong in this one today. Yes, thank you very much. Gracias. Jävla film. Ser du att samma som är med oss ut såhär? Det skulle han inte. Är måndag morgon, ja, måndag morgon. Kom in i bilen. Kom du in i bilen? Det kommer in varje gång. Du fiser precis What? Utanför, så skakar du inte ens av pruttlukten. Det gjorde jag. jag stod ju typ i 20 sekunder där ute. Och vifta. Ja, ja, men jag gjorde det med handen så här. Vid Willys. Willys parkeringen. I swear I did. Tacka. Alltså, det här kommer bli så dåligt idag. Jag är så ovan. Jävlar vilken bra rap. Ja, eller M&M. Eller hur? Shit alltså. Shit alltså. Fan, jag har fan papper här. Jag kan inte ta en pistur. Där det är det. Lite i ordning också. Snälla katt, sluta. Alla mina videor alltså. Som de gjorde när jag skulle få min laddare. Och de levererade till Östra kyrkogatan. Jaha. Mm. Ingen aning, babe. Babe. Då förstår jag. Ja. Tror du bara om det var lite tumör eller något? Lite tumör, ursäkta. Ursäkta! Jag är säker för det, du vet. Kunde inte sparka igen för 5 minuter. Baileys. Baileys.
Fan alltså. De har en massa sånt. Ja, det gör vi. Bäst. Äntligen! Ja, fan då är det... Pala, vänta. Nej, men alltså vi ser att du hade sett ut så här från ingenstans. Så här. Då hade jag... Åh, oh, fan. Troligt! That's a lie. That's a lie. Jag är helt jävla galen, alltså. Jag kan inte köra bil. So long, goodbye, auf Wiedersehen, good night. Jag orkar inte med det, gå åt helvete. Du.